Betraktelse. Så går tiden och alla bilder bleknar. Ljuset som falnar och vinden som dör ut. Stoft över tankarna, drömmarna som drömdes. Minnenas skrin rostar i hörnen. Imorgon är redan i förrgår. Sommaren hinner bara förbi som en doft från ett nyponsnår. Och plötsligt är hösten här. Men snart är det åter vårdag. Du som varit mig så nära är inte längre här. Ord och tankar som vi delade, gråt och leenden, allt förbi, täckt av tidens doft. Jag ser mot gårdagsstigen och minns medan ljuset falnar och vinden dör ut. Min tid rusar fram som med snälltågsfart. Allt fortare försvinner mina dagar och nätter, förlorade i tidens dröm. Jag önskar jag vore en stjärna med all världens tid och nya möjligheter och så många nya liv. Ett hav av minnen att sitta och minnas länge. Så skrämmande är ändå den växande döden. Kan vi finna nya former av liv? Jag längtar till livet i maj, då våren öppnar sig med en känsla som av evighet. Ja, jag längtar till det nya livet i maj, som öppnar sig med en känsla av evighet.